Ja, Dick Axelsson tillbaka. Första träningen genomförd 2021. Hur är känslan? Ja, men det känns bra. Skönt med rutiner. Skönt att komma ut på isen och få känna på pucken helt enkelt. Så att, bra första dag. Många träningspass har du gjort innan det här på is? Nej, på is har jag bara varit någon gång. Mest i löpspåret eller gymmet, så att det har inte varit lika kul. Så att, back to work. Och hur kändes det här? Är det ringrostigt första gången man kliver på? Ja, men det är tajmingen framförallt. Nya handskar. Men det kändes ändå okej. Så att det är skönt att det är många dubbla passar den här veckan. Så att, trumma på. Vad ser du mest fram emot under säsongen? Nej, det är framförallt när matcherna kommer igång och man har ett skönt flås i kroppen. Så att matcher i livet. Så att, hoppas de börjar snart. När planerar Dick att göra sin första match? Ja, vi får se. Jag ska prata lite med coacherna här och se hur det blir till Spela Trophy heter den, va? Så att någon match ska jag spela, jag tänkte. Skulle jag sörja mina färger små, men mina färger små kan ingen någonsin få. Mina färger små, gul, röd och blå. Mina färger små, mina färger som går brukar jag aldrig få. Vore livet ändå om kärlek inte fanns. Jag frågade Mikko och Jörgen, vad vill ni se av den här matchen? De sa ett ord båda två. Vi vill se Djurgården som spelar passionerat. Ett Djurgården där alla är beredda att blocka ett skott. Nu är det sådana, nu är vi less på vi torskade mot Brynäs för att vi inte vågar blocka. Mot Linköping för att vi inte vågar blocka. Vi är för fan Djurgården. Vi blockar skott. Vi är Djurgården, vi vågar skymma målvakten. Vi är Djurgården, vi stoppar i näsan för att ta en retur eller en styrning framför offensiv bud. Så har vi kassen, då stannar vi på kassen. Då åker vi inte ifrån kassen. Då är vi Djurgården. Nu är det liksom dags att ta fram det som avgör matcher. Se till att vara disciplinerade. Se till att vi får spela 5-5 och 5-4. Det vet ni om. Är det 7-2 eller 8-2 per match som det har varit, då tappar ju vi momentum och rytm. Se till att vi disciplinerar med klubban och har våra korta byten. Det vet ni om. Det vet ni vad som gäller. Mer puck. Vad vill vi göra? Vill vi vända snabbt eller vill vi vara långsamma? Snabbt. Snabbt, bra. Forward snabbt är spelbara. Inga konstigheter. Egen zon, vad vill vi göra? Ut hårt, överbelasta. Se till att bort det forward kommer ner så att vi kan gå ut hårt. Snacka ut varandra så vi går stenhårt, tvåa nära. Så att det sitter. Forechecken som du var inne på, Hank, ettan går så att det är tydligt. Tryck upp laget. Passe. Ja. Yeah. Tänkte så här idag att Henke och de startar matchen. Ja, får vi liksom Hank, en hungrig Hank efter första pucken ner bakom deras backar. Så att vi liksom sätter vad det vi vill göra. Då ser man Hank åka på den pucken, var det rätt? Absolut. Så smaskar han upp. Och så får vi kort skifte och så går ni på det. Bra. Jugga! Visa klipp och varför. Så att ni vet om att det är halsskydd och tandskydd i första tecken. Men det skulle alla ha fått av oss. Alla, jag har givit alla ett vanligt halsskydd. Men om spelarna då väljer att sätta på sig det eller inte, det är en sån sak. Ja. Men om de ska stå på första tecken kan det vara bra att de har det. Ja. Ska jag ta det eller? Ja, jag kan ta det.
du som är materialchef. Ja. Direkt order, Robba. Nu kör vi. Det ska skit till det. Sväng. Att man liksom väljer, är det 100% eller kan man bara behålla den? De är så trötta och så långt. Hej! Bra första period tycker jag. Bra attackspel, våra backar tar pucken till mål. Det är mycket folk inne framför offensiv bur, det är bra. Vi har bra läge, vi har några instick, det är bra. Fortsätt så, vi rör på fötterna. Så att vi får visningar för dem, gillar det också. Fortsätt så med attackspelet, boy. I Skoda Trophys första match fick vi tillfället att ta revansch på Brynäs som vi förlorat mot tidigare under försäsongen. Med både Dick Axelsson och Marcus Högström med i truppen så var det ett mer självsäkert lag som åkte ut på isen i Södertälje. Efter en mållös första period så gjorde Dick Axelsson det han gör bäst. Och han kunde leverera fram en 1-0-passning till Niklas Bergfors tidigt i den andra perioden. Linus Andersson som har tagit mycket skott under försäsongen gjorde 2-0 i en kontring. Hans första mål för Djurgården och förhoppningsvis det första av väldigt många. Det blir långa byten då. Annars blir det världsklass tycker jag. Jag spelar för det vi har gjort. Matchen vann vi med 3-0 och Mantas Armali som även räddade en straff i matchen fick hålla nollan för första gången sedan återkomsten i Djurgården. Ja, bra idag, man. Två dagar senare var det dags för match igen mot Södertälje. En vinst här skulle innebära finalspel dagen efter och stämningen var god i laget. Matchen i sig innehöll ett ganska lågt tempo, men det stoppade inte Alexander Holtz som snyggt kunde skjuta in 1-0 i powerplay. Hans mål följdes upp av att Niklas Bergfors, Marcus Högström och Henrik Eriksson alla gjorde mål.
Matchen slutade 4-0 till oss, vilket gjorde att vi var klara för att möta Malmö i finalen, som skulle spelas dagen efter. Såg han i bilen nu, ser han nu? Ja, det var ju väldigt spännande. Skönt att lira i de avmaken. Har du kvar tid i balsan idag, ja? Det funkar så. Det är ju bara tid i bilen. Där, nu ja! Värmer man upp. Så man får tro att det är bra för dig. Ja, Bassa har vi. Men Bassa? Så han är då? Seriöst. Han gillar ju att han skäller i gormar. Ja, just det. Det kan man riktigt röka med. Det drack ni mycket. Okej, bra match. September får vi göra final. Fantastisk möjlighet för oss. Vi har personbästa och spelar vår hockey. Sätt lagspelet, sätt forecheck. Sätt överbelastningen. Sätt locka skott, sätt vinna insidan. I anfallszon kommer de överbelasta sin insidan. Snabbt ner, gå upp och titta in sticket i trean eller upp på backarna så jobbar vi oss in. Se till att sätta det på plats idag. Korta byten. Alla vill ha puck. Våran skate ska vinna den här matchen. Kom ihåg det. Våran skate ska vinna den Malmö. Okej? Okay? Kör vi då boys! Kör boys! Yeah. Dick Axelsson stod över finalen och Kalle Östman tog hans plats bredvid Strandberg och Bergfors. Kalle, som missade de två första matcherna i Skoda Trophy, hade inga problem med att anpassa sig som vinge istället för center. Center som brukar vara hans normala position. Det var även Kalle som assisterade fram till Niklas Bergfors 1-0 mål. Tidigt i den första perioden. Men Malmö började spela mer fysiskt i den andra perioden och lyckades vända på matchen. Efter två perioder stod det 3-2 till Malmö.
Ja. Nu åker runt och proppar vid sargerna. Vi blir små och skvättiga. Det gillar inte jag. Varför inte vi kaxiga Djurgården? Varför inte vi beredda att ha en tackling och vara bestämda över hur? Kan vi vara det? Kan vi kaxa upp oss? Ja. Kan vi spela för att dominera? Kan Ville börja vrida och vända på sina backar när jag anfaller zon och hitta instick igen? Kan du det? Ja. Ja, det är det. Kan vi hitta folk i slottet? Kan vi hitta backarna där? Kan vi stanna i press? Bra! Ingångarna, Kalle! Vi behöver bli rakare. Vi spelar så jävla mycket sidled. Så vi får ingen struktur sen. Vi behöver få skott på mål. Antingen pucken i mål, pucken i hörn. Nedvinna pucken och så drar vi igång det. Vi behöver kaxa upp oss. Är det lite beslut som behöver tas, sätt ner den bakom deras backarna och byten. Och så går detta. Upp med tvåan, trean in i mitten. Är ni med? Men vi behöver kaxa upp oss. Hockey handlar om att vara kaxig. Inte låta dem åka tacklar och tro att vi ska bli små. Det ska ni gilla. Ta tacklar, ta pucken, ta en tvåa och låt dem bli sena. Kaxa upp er nu. Hela höger. Kom igen nu, gubbar. Släpp upp här, gubbar. Kom igen, kom igen. Håller med dig om allt jag har rätt. Final, man vill alltid vinna final, då måste man kaxa upp sig. Man måste våga, men vi vågar här nere i anfallszon. Här spelar vi fart, attack. Om du spelar så här, då kommer du få vinna puckarna här och sen kan vi attackera igen. Det gäller hela laget nu, det är ingen som spelar chanspuckar. Nu går vi struten och så kör vi det från första början. Så vänder vi här. Men det är bra aldrig hållt. Det är där grymt. Ekor killar, får man den längre upp, dra tillbaka den lite längre bak. För då kommer vi få tracking bakom det som står, men vi står lite senare, vi står på blå istället för uppe vid röd. Första mål är en meter offside, skit i det. Så att, kom hem ännu mer tydligare med våran mittspelare ännu mer så vi kan tracka in på insidan. Vi utjämnade till 3-3 i sista perioden och tog matchen till straffar. Än en gång var det Niklas Bergfors som gjorde målet. Han blev vår poängkung i Skåra Trophy. På det sättet tog vi matchen till straffar. Strandberg gjorde mål i straffläggningen, men det räckte inte för att besegra Malmö, som slutligen stod som vinnare i Skåra Trophy 2020. I den här matchen tycker jag vi spelar bra i period 1 och bra i period 3. Jag tycker ni kaxar upp er i period 3. Jag tyckte det var lite smått och litet i period 2 tycker jag. Men i period 3 tycker jag att vi har Malmö, de har jobbigt. Och 7-3-3 där på bra sätt. Det är inte så mycket att säga om, sen har de varit skarpa på straffarna. Men bra period 1 och bra period 3. Men jag tror man måste gilla när det smäller, jag tror att det är det slutändan. Gillar man när det smäller så här, då kommer man äga mannen. Men blir man lite duttig, svettig, som i flera andra perioder, då handlar man i skiten. För de kroppar ju, det märker man. Och kör full tackling över sargerna. Det måste man gilla så man inte har släppt det här. Så vågar man lira i det, då blir det bra. Det är min fasta övertygelse. Jag tycker det gör det period 1 och 3. Ja. Det som händer framöver här nu då. Tisdag, och vi har gjort om schemat. Kommer vi träna ganska mycket tisdag, onsdag, torsdag. Vi börjar på tisdag uppe på Globe Hotel på förmiddagen, samling 8 där. Så tränar vi på isen på eftermiddagen. Onsdag, 2 pass. Torsdag, 2 pass. Fredag, teambuilding. Lediga lördag. Träning söndag, måndag, HV, tisdag. Då kommer vi in i en ny period där vi tränar. Eventuellt match på torsdagen efter HV. Vi får se om vi får en match. Men vi tränar. Och sen tar vi ledigt den helgen. Vi skulle ha mött Örebro. Vi skulle ha mött Örebro den 19.6. Det kommer inte bli en match där. Och det kommer inte bli en match mot Leksand. Utan vår premiär blir hemma mot Frölunda den 27.9. Därför väljer vi att träna dubbla pass i veckorna. Så blir eftermiddagar också för det. Och vi kommer ha helgen arena. Det var det jag sa. Tisdag 8.00 Globe Hotel. Det är det ni behöver tänka på. Så kommer det komma ut schema. Som en håll på det. En annan tank. Vad nej, jag tycker inte. Superskull.
Lite lärdom. Ja. Okej. Okay. Ta på svängen. Skolan så. Lugnt. I nästa avsnitt av Inside Hockey. Den framför hettan gör ett bättre jobb. Det är där vi tappar det. De kommer ju upp rätt vända. Och det blir jävligt långt drag när de får komma och spela sin långa pass. Så det blir också att vi är smartare med pucken när vi tappar den också. Att hettan inte ska behöva jobba ihjäl sig. Det är jävligt tufft att jobba själv när de håller på att bli lite och vända. Nej. Det är inte heller inte de där svåra passningarna. Gör det enkelt, framförallt i början. Kom till skott så att deras box kan sjunka ner, vilket gör att vi kanske har mer utrymme där uppe. En, två pass, gott in tillbaka puck. Så att vi har en vilja hela tiden att ta oss till mål, vilja att hota, vilja att åka in framför. Inte vara bekväm och vänta på att pucken ska ta vägen, men vilja hela tiden. Ha det till.